Vattensalamandern är ett groddjur som bor nära dammar. De föds i vattnet och återvänder sedan dit för att para sig. I övrigt lever de på land och övervintrar under exempelvis löv, stenar eller grenar. Men nu har många av de naturliga dammarna försvunnit på grund av igenväxning och utdikning, så vattensalamandern har blivit mer sällsynt. Och särskilt den större som bara kan hittas på ett fåtal platser i Stockholm. Nu är vi vid Olofslundsdammen i Bromma. Och här har vi ju förmodligen Stockholms stads största populationer av både större och mindre vattensalamandrar. Och sen 2006 har vi varje år den här tiden haft en salamanderkväll här, just av motsvarande den här kvällen då. Det skulle vi haft i år också, men nu fick vi lov att ställa in det av coronaskäl. Men då brukar vi bjuda in de som bor runt omkring och så är alla med och gör en gemensam salamanderinventering. Och det brukar kunna dra alltså 100-150 personer som går här och spanar. Nu kommer vi göra det själva några stycken i år från staden då. Så att vi ändå får en inventering. Ja, den där är en där. Man lyser på nu. Här är tre stycken. Fyra stycken. Som en slags, alltså en typ skalbärg. Jag har klickat dem. Större vattenslamander är ju en EU-skyddad art. Så att det är ju också så att alltså, hittar man större vattenslamander så säger det någonting också om själva miljön. Att det finns liksom ett värde i miljön i sig då. Sen är det ju liksom, alltså grodor överhuvudtaget är ju väldigt roliga arter och det märker man. Det är många barn som kommer hit och tittar på dem och tycker de är fina och spanar på och så. Så de är ju lite lätt upptäckta jämfört med många däggdjur som man ser i skogen som är svåra att se. Alla groddjursarter är ju fridlysta i Stockholm för de har minskat mycket. Men de mindre är mycket vanligare än den större och den är inte heller EU-skyddad. Så den finns det på ganska många håll i Stockholm. De behöver ju sådana här småvatten där det inte finns fiskar och kräftor som äter upp deras rom och yngel. Och eftersom den typen av miljö har försvunnit så också groddjuren minskat då. Där är en till! En till! När man kan hitta salamandrar eller andra groddjur så betyder det att den biologiska mångfalden är bra på den plats. Och här i Stockholm så satsar staden på att förbättra förutsättningarna för groddjur genom att bland annat anlägga groddammar. Efter den här nattens inventering hade de räknat ihop 585 mindre och 197 stycken större vattensalamandrar. Så många av den större sorten har de aldrig sett tidigare, så det här blev ett nytt rekord.